Det ni ser bakom mig här och omkring mig, det är Marabouparken i Sundbyberg som fortfarande är riktigt vacker, även så här års. Marabou, företaget som präglade Sundbyberg länge, som gav många jobb men som flyttade ut. Men nya företag har kommit till och inte minst nya människor. Sverige på gång är i Sveriges till ytan minsta kommun men med den kanske kraftigaste befolkningstillväxten. Sundbyberg, eller Sumpan som det heter i folkmun. Sundbybergs kommun växer med 1000 personer varje år. Med sina knappt 9 kvadratkilometer och över 45 000 invånare är Sundbyberg idag en av landets mest tätbefolkade kommuner. Att det är en av få förortskommuner med en riktig stadskärna sägs vara en förklaring till stans identitet. Och även om det är nära till centrala Stockholm så är det definitivt ingen sovstad till huvudstaden. Vi märker ju också det när vi träffar våra kommuninvånare. Att man efterfrågar att Sundbyberg ska utvecklas. Man vill att det ska flytta hit fler människor. Därför att vi ser också vilka vinster som kommer för de människor som bor här. Det är ju till exempel genom tillväxtpolitiken som vi har haft möjligheten att bygga eller fått det här kvarteret, Signalfabriken. Ett jättefint kvarter som tidigare var otillgängligt, nästan fallfärdigt. Nu en fantastisk stadsdel med människor som bor här, som jobbar här, som äter här. Vi har ett nytt bibliotek här. Och mycket av det kommer just genom att just den tillväxten. Det ger oss möjlighet att investera i vår stad. Ja, vi står inne på Story Hotel i Sumpan. Och att driva hotell i en kommun som växer, som Sundbyberg gjorde, det bör ju vara piece of cake. Men nej, så lätt är det faktiskt inte. Du är ekonom, har egentligen bara jobbat med hotell. Vad är grejen med hotell? Jag älskar hotell, jag tycker det är fantastiskt. För det första så gillar jag att ta hand om människor. Du har den estetiska biten. Jag tycker att hotell inte har utvecklats så jättemycket sista tiden. Många hotell som ser, alltså, själva driften har sett likadan ut. Och det som skiljer Story från mer traditionella hotell är vårt bokningssystem som har möjliggjort det här att vi kan eliminera check-in och check-ut proceduren. Mm. I traditionellt hotell så har du väldigt mycket som adderas upp på rumsnoten. Mm. Och det krävs ett avräkningsmoment när du checkar ut. Mm. Och här har vi plockat bort de delar i hotellrummet som traditionellt sett adderas upp på rumsnoten. Hur många anställer ni på ett sånt här hotell? Hur många anställda? Ja. Här ute på Signalfabriken är vi 13. Och här har vi då koddonen. Det här är den koden du får i bokningsbekräftelsen. Som går rakt in på rummet. Så här har vi en rumskategori som heter Just Large King. Och det är en king size säng. Ja, det var ju en skaplig säng. Ett porträtt får man också. Ja, där är... Vem är det här? Det där är Sören Hullberg, vår vd. Får man fråga varför han har en blå tira? Ja, det här är ett comment card där du kan lämna alla klagomål och synpunkter på. Så han tar ut klagomålen i förtid så att säga, för att dämpa eventuell besvikelse. Hur ser planerna ut framöver då, Nicolas? Är det Story ska bli en trendkedja som bara växer eller? Som sagt, vi har det här hotellet och det är inne i Riddargatan. In i Stockholm och sen öppnar vi upp Malmö nästa år 2016. Ja. Och sen tittar vi på lite andra projekt men vi fokuserar nu på att få upp vårt kassaflöde och se till att Malmö blir bra. Och sen får vi se vad som händer efter det. Du provligger du sängarna själv? Eller? Ja, absolut. Ja. Jag försöker provbo här lite då och då bara för att kolla. Den kraftiga befolkningstillväxten i kombination med det massiva bostadsbyggandet bidrog till att Sundbyberg blev årets tillväxtkommun. Nya stadsdelar växer fram, nya tunnelbanelinjer ska byggas ut och stora etableringar sker.
Och den största privata arbetsgivaren är faktiskt just en byggkoncern. Veidekke Entreprenad. Följd av gymkedjan Sats och tjänsteföretaget Aditro. Med över 4 000 företag är Sundbyberg också en av landets företagstätaste orter. Vilket märks i bland annat det stora utbudet av pubbar och restauranger. Hamburgerproduktion på gång här bakom mig. Alla har pippit på att käka hamburgare och producera hamburgare. Nu ska Sveriges mest kända rappare in i den här branschen också. Snart förklarar han varför. Går det bra, gammal? Ja, det går bra, tack. Right. Peter, ja. Rak första fråga. Hur fan hamnar du i käkbranschen? Jag tror egentligen bara att det var en tidsfråga innan jag skulle ge mig in i restaurang. Jag har nog hela tiden letat väldigt mycket efter rätt konstellation. Och sen så tror jag med Dimman och Oskar som jag driver det här med, det blev en väldigt naturlig konstellation för mig. Jag känner Dimman från skolan och jag har varit ganska flitig gäst på deras restaurang Jute Bertil som de har haft utanför käk då, om man säger så. Käk är en idé som vi kläckte för några år sedan i New York. Som inte var meningen att det skulle vara ett hamburgerställe. Utan det skulle vara massa fast food som vi tycker är schysst. Men sen så när alla kom till oss så var det hamburgaren som sålde. Det var det folk ville ha. Så vi tänkte att nu kör vi hamburgare. Jag hamnade som diskare i mitt första jobb efter en dålig gymnasiebetyg. Jag jobbade i restaurang. Jag tyckte om att jobba i restaurang. Jag älskade att stå i disken. Jag tyckte... Du gillar atmosfären? Jag gillar atmosfären, jag gillar tempot, jag gillar trycket, jag gillade även servera och vara bartender och den biten också. Så att, det var bara en tidsfråga tror jag. Alltså, jag har alltid sneglat åt det här hållet jag har gjort. Varför valde ni Sundbyberg? Sundbyberg är ett up and coming tror vi verkligen. Och, vi har, ja, det är flera anledningar. Dels så är det att det händer väldigt mycket, det expanderar väldigt mycket i Sumpan. Det är mycket folk från där vi kommer från Hornstull som flyttar hit. Liksom. Det är här de hamnar. Jag och Dimman och Oskar alla tre investerat i det här. Ja. Självklart med tid och kapital. Mm. Och jag tror att vi har också väldigt tydliga yrkesroller i sammanhanget. Jag brukar säga så här, det perfekta företaget har ju fyra komponenter. Man ska ha en producerare, en entreprenör, en administratör och en integrerare. Entreprenören, det är den personen som kommer på de här galna idéerna. Hej, jag ska bygga en bro till Finland. Då behöver en producerare, en som kan bygga den här jäkla bron. Sen behöver en administratör som har koll på alla papper. Och sen så behöver en integrerare som ska se till att alla de här fyra komponenterna mår bra på jobbet. Ja, men den är bra. Den funkar bra. Det är så det var tänkt också. Han har ju sin roll. Det blir ju ansiktet utåt. Det blir ju... Man är ju... Folk som frågar, är du inblandad i käk? Så är man ju anställd av Petter. Folk tycker det är lite kul helt enkelt. Ja, så att, och min roll är ju att sköta kökbiten, maten. Man skulle kunna servera den burgaren med en liten nacho-komposition av typ en liten nacho-chip på sidan bara. Ja. Har du smakat ostdipp? Hörru, har du ostdipp liksom? Har du ostdipp? Där sitter jag med Elias, Anastasia och Dimitris och de spelar olika roller i företaget Alminia som ju är, vilket ni snart kommer att få höra, en 20-årig företagshistoria, väldigt starkt präglad av värderingar. Hur hamnade vi här? Ett företag med 600 anställda, över 300 miljoner i omsättning. Det började faktiskt med ideellt arbete. Jag har en bror som är funktionshindrad och... Min mamma fick då ett hemvårdsbidrag som uteblev och hon bad mig eftersöka det. Mm. Och när jag gjorde det så sa man att vi har skickat ut information om att det här kommer dras in och man kan söka personlig assistans. Så att jag sökte personlig assistans för min brors räkning och jag valde att han skulle vara sin egen arbetsgivare för jag kände att det skulle gå lättare för mig, mer smidigt och slippa massa... hierarkiskt arbete. Och jag kände, om inte jag hade hjälpt min mamma, vad hade hänt då? Och jag tänkte, nej, jag måste hitta en lösning på det här. Och lösningen var att kunna jobba med det här på dagtid istället för att vara borta hemifrån. Hur är läget, Dimitris? Det är bra, det är bra. Va? Det är bra. Vad tycker du om Anastasia och hennes företag? Mycket bra, mycket bra.
Är det sant? Ja, ja, ja. Du har ju fått en lite udda assistent där. Jag vet att Elias egentligen är marknadschef. Ja, det blir jag. Eller hur, Elias? Ja. Det är jag. Men du kan funka som assistent också? Jag har jobbat ju som assistent, så jag började som assistent. Ja. Och Dimitris har jag känt nu sen vi var små, i stort sett. Ja, faktiskt. Vill du påstå att du är raka motsatsen till de som nu kritiseras i debatten om privata vinster i välfärden, det vill säga riskkapitalbolag som för ut pengar till skatteparadis och liknande? Nej, jag vill nog inte kritisera dem, det vill jag inte göra, utan det är en moralisk fråga för mig och fortfarande vad man har för värderingar. Eftersom vi bedriver verksamhet med skattefinansierade medel så känner jag att jag kan inte bidra till att inte betala skatt genom att ha ett annat upplägg. Mm. Och jag lever sätter och bor det här. I sig en gräns för vilka vinster du kan ta ut, menar du? Nej. Utan det tycker jag inte, utan vi har i det här fallet så går vi under 3:12-reglerna för fåmansbolagsskatteregler. Och de är väldigt klara och tydliga, och även de här riskkapitalbolagen, om jag inte har lärt mig fel, så går de också under dem. Mm. Och det är väldigt förmånliga regler så som de funkar idag. Mm. Hur är det att jobba med mamma då, för mamma? Nu smyger hon omkring där. Ja, nej, men alltså, jag har skrivit om Anastasia att hon är jättebra att ha som mentor och så vidare. Och vi resonerar ju likadant, och hon har verkligen guidat i varenda steg och tålamod och så vidare. Så hon är hur bra som helst. Vad har du för vinstmarginal? I år så ser den ut att bli strax under 4%. Det är lite för lite, eller? Nej, jag tycker det är helt okej. Så länge vi har vinst och så tycker jag att det är helt okej. Vi vet ju inte hur nästkommande år ser ut, om vi har kollektivavtal som kommer att sticka iväg mer än vad vi kommer få ifrån staten. Och det ser ut som att de kommer att göra det. Då måste vi ha vinstmarginaler. Staten höjer ersättningen varje år en viss procent. Ja, och det är 4 kronor. Men om lönehöjningarna är större, då måste de vinst och knapra på. Ja. Det är så din logik ser ut. Ja. Kanske till en personlig assistent någon gång? Anastasia, jag är inte främmande för att göra allt jobb. Nej. Det ger ju en företagare trovärdighet. Ja. Alltså, det här med dina utmärkelser, kan du inte bli lite generad? Det är årets företagare, årets kvinnliga företagare, mångfaldspriset, näringslivsmedalj från Kungliga Patriotiska Sällskapet, årets stjärnskott av Ernst & Young. Mm. Är du så bra? Vet du vad, det är två kvitton jag har fått i livet. Många tror att det är resultatet, men det är det egentligen inte. Och det är i just de här utmärkelserna, för att det är en bekräftelse på att man har gjort någonting som har uppmärksammats. Och ett kvitto till som vi fick som verkligen har betytt mycket, det var när vi hade en kund som gick bort, ett barn faktiskt, och föräldrarna tog med och tackade bolaget och medarbetarna i en dödsannons. Oj, ja, det måste ju vara ovanligt. Ja, det var till kvitto. Det var kanske det finaste kvitto du har fått, eller hur? Ja. Ja, nu har vi varit 2 dagar här i Sundbyberg, och det är ingen hejd på hur positiva folk ställer sig till den här stan. Här händer grejer, mycket på gång, det byggs, politikerna är pragmatiska, det verkar inte spela någon roll vilken konstellation som styr. Ungdomarna flyttar in framförallt, vilket gör det både singeltätt och krogtätt. Det finns ju en nackdel med det här, det är att bostadspriserna verkligen rakar i höjden. De ligger på innerstadsnivå nu. Upp till 100 000 kvadraten för en bostadsrätt. Återstår att se hur länge den här inflyttningsboomen håller i sig. Men nu lämnar vi i Sverige på gång gänget Sumpan och Storstockholm och ger oss ut i landsorten igen. Ses snart!